Happy Spooky Month allihopa. Nu ska det bli en vad jag tycker om den saken. Halloween edition. Nu ska jag göra en vad jag tycker om Halloween dräkter eller kostymer. Halloween dräkter då, så att sånt man har på sig. Jag har ju en Halloween kavaj med dödskallar. Ni ser dödskallar. Sen har jag mask på huvudet och, så att vad tycker jag om det? Jo, jag tycker det ger stämning. Ja, och det gillar jag. När det ger liksom Halloween-stämning. Och det smälter in i dekorationerna och det. Och när man kan liksom Halloween-musik så passar verkligen Halloween direkt. Så jäkla bra så. Och vad gillar jag? Jag klär inte ut mig så mycket. Jag har det här på mig. Jag har masken på huvudet. Ni ser här. Ja, och kavajen. Jag har också Halloween-dödskallebyxor också. Som jag tycker är tummen upp på det. Och vad tycker jag mer om Halloween? Det är ju, jag tycker om att det finns olika Halloween-dräkter. Som att man kan klä ut sig till skelett och det. Man kan klä ut sig till spöken. Och jag känner bara, det är så skönt att det finns liksom olika Halloween-kläder. Så inte alla bara kläs ut sig tillsammans. För hade alla varit till exempel häxa eller varul eller djävul. Så skulle det kännas jättetråkigt. Så det är lite kul att det finns blandade Halloween-dräkter eller kostymer. Det är tur att vi har olika smak. Som ni hör. Att alla tycker olika. Och var vampyr skulle, vill ju vissa vara på Halloween och det. Och jag vill ha min kavaj för att jag tycker den är läcker. Sen gillar jag masken som är på huvudet. Den är också läcker. Den trycker för mycket att ha på ansikt. Den är liksom bucklig här på insidan. Och jag kan inte ha den på ansikt för då blir man alldeles bucklig. Så jag har den på huvudet. Där finns det sådana här masker som inte har några bucklor och det. Så att, ja, så här det. Kommentera ni vad ni tycker om Halloween-dräkter. Det finns någon som klär ut sig till allt möjligt som liemannen som jag var mycket för på Halloween. Men nu klär jag inte ut mig till liemannen längre. Nej, det behöver man inte göra. Nej. Ja. Då tackar jag för den här Spooky Month 4 och nu börjar det lida mot sitt slut. Så jag kan säga Happy Halloween till er allihopa. Då säger jag Halloween gilla, Halloween kommentera och Halloween prenumerera. Se på Halloween klockan och Halloween dela. Och så missar ni aldrig fortsättningen i Spooky Month 2024. Vi ses imorgon i dag 28. Happy Spooky Month, Happy Halloween. Hej hej.